namnet? Astrid Hök från Västra Vingåker. Ja. Känner du inte igen mig, Peter Flack? Jo då, jag känner igen dig. Ja. Tyvärr. Ska vi göra det här? Jag tänkte du skulle ligga allmänhetens intresse att jag kom hit och visade upp min talande kussekatt. Vad har du? Jag har en talande kussekatt. Har du en katt som kan prata? Ja. Vad kan den säga? Jo du. Som du har i korgen där. Trodde du att jag hade annars? Ja, nej. Är det en hankatt eller någon? Det är konstigt nog en hankatt. Ja, det är en hankatt. En raskatt? Nej, det är en vanlig bondkatt. Jaha. Fast han har blivit vald till årets katt. Jaha. Spännande. Mm-mm. Vad heter han? Ikea. För det är årets katta. Låg. Ja, det var... Nu börjar det bli väldigt kul alltihopa. Ja, jag tycker också. Det ska vi lyssna lite på Ikea då? Nej, han heter inte Ikea. Det var ju ett skämt. Jaha. Han heter Missan. Ja, vad heter han? Missan. När han var liten så var han så ful så bonden tänkte slå ihjäl han. Men Missan. Då fick han heta. Fattar du det då? Ja. Den slog bra. Ja, det kan man säga. Fullträff. Ja. Vi lyssnar på Missan nu då. Så vi kommer... Jo, men du, gör vi så här. Så här gör vi, Peter Flagga. Ja. Jag ger dig korgen. Ja. Och sen får vi locka på han, för han kan vara lite blyg. Så sardiner. Vad säger du? Jag lockar på han. Sardiner. Missan. Viskas. Va? Viskas, vad säger du? Han säger att han inte vill komma ut. Men det hörs ju ingen hör någon. Nej, han viskas. Nej, den var dålig. Ja, den var dålig. Nu visar vi honom. Nej, man kan inte tvinga katter till något, och speciellt inte hankatter. Det borde väl du veta, Peter Flacka. Jo då. Men jag tycker vi måste visa upp. Nej, det var det jag förstod. Det är ju en bluff, det finns ju ingen, det är tomt. Vilken katastrof för det. Ja, nej, men det var tomt. För han smets på tåget. Smet han på tåget? Ja, i Katrineholm. Han har skrivit ett brev i alla fall. Han skriver så här: jag är ledsen att jag ej kan närvara vid kvällens föreställning. För mina nerver klarar inte det. Och våra nerver klarar inte det här. Kan någon hjälpa mig med henne här? Så här istället, jag skulle kunna visa upp, för jag har med mig en sjungande snigel. Han är skitduktig, han är lite kletig det han faktiskt. Men om du sjunger nu, Jussi, och så får du inte skämma ut med sådär som Missan gjorde, utan sjung nu för Jussi när han ska nu föra. Nej, men vad fan är det här? Det gjorde inte så mycket. Han hade skrivit sitt testament. Alltså, ingen bryr sig om det. Gå vidare i livet bara. Det gör vi. Nu går vi vidare. Ja, vad ska ni göra nu? Vi ska dra på julet. Ska ni hålla på och dra på det där julet? Det är ju samma skit hela tiden. Nej. Jag har varit och tittat här i 20 år. Det är samma skit hela tiden. Jag tycker du måste ta för nyare lite grann. Peter Flack, du måste göra sådana grejer som engagerar folk lite mer. Titta på Lars Amble. Inte ser han speciellt engagerad ut. Nej, men sådana grejer som tar tag i folk själv, det är Farmen, eller hur? Och Forte och sådana grejer. Jag har något liknande. Vi ska kunna få det utan mig. Vadå? Det är Fia med knuff. Ja, alla vet vad Fia med knuff är, fast man liksom har levande pluppar, om man säger. Om ni ställer upp i några stycken så här, så har jag med mig, för jag har sytt själv. Små hattar som man ska ha till det. Du kan ta den här, du kan ta den här. Ska vi ha det du på? Du kan ta den här och du får den här. Nej. Jo, Lars Amble, du har ju varit på Dramaten. Jag brukar säga det att kan man spela Hamlet, då kan man spela Fia. Så ta på er hattarna nu och liksom smält in i hatten och blev. Gud vad roliga de ser ut. Ser ut som levande kondomer. Är det jordgubbssmak på dig? Nej! Så den ska man ha som en liten sån här tärning då. Och så får man liksom tänka sig in i att det liksom blir politikernas färger. Om man säger, så här har vi Göran Persson. Jaha. Och någon ställer vi så här. Och så lilla Gröntopp som ett språkrör. Ja. Lilla Fia Lotta ställer det här. Och ifall han är dum mot dig, då kan du bara knuffa till han sådär. Och då blir du Fia med knuff. Fattar du? Det är skitroligt. Ja. Alltså, ni får ställa dig på varsin sån här klutt. Klutt, ja. Och så börjar vi med Hamlet, du får vara Alf Svensson i KD. Det passar bra, lätt avdankad. Känner ni nu spänningen stiger och tärningen är kastad?
Där, titta, där fick jag sex. Får jag gå då? Nej, när det gäller sex, då står KD och stampar på samma ställe. Så du får stå kvar. Försök att se lite skenhel ut. Sådär. Nu är det Göran Perssons tur. Nu är det jag. Okej, då ska jag gå ut till höger eller vänster. Det spelar väl ingen roll för Göran Persson. Höger eller vänster, ja eller nej. Du spelar väl över hela banan nu. Ja, jag spelar över hela. Det blir fem. Ja. En, två, tre, fyra och fem. Nej. Kan du inte räkna? Tror du att du är Bosse Ringholm nu? Eller ställer på din klutta? Jag kan vara kommunist, kan jag vara. Nej, du ser ut som en sån där moderat blåbär. Du får stå kvar på din klutta och skatta dig lyckligt. Nu är det lilla gröntopps tur här. Nej, men snälla, jag tycker inte det är så kul. Jo, jag har lekat i en vegetarisk buljongtärning så kanske det går. Nej, vänta nu. Det är ju hopplösa allihopa. Vi skiter väl i det här då. Va? Jag tar och sjunger med knäna istället. Va? Så. Får du stå för nära Peter Flack för de kanske bits. Nu blir det riktig underhållning i alla fall, maestro. Nu ska ni få se, få se, få se ett sjungande knä, ett knä, ett knä. Och ett, typ, tre så, tre så, tre så. Så sjunger båda två, båda två, båda två. Och kluckar det te, det te, det te. Då har jag vatten i knä, i knä, i knä. Om jag får vad jag tål är mitt mål. Att till knäna säga skål, knä, skål.